Jag började mitt företag redan 1968 och då var det som bilverkstad. Men 69 så började jag med vägunderhåll och då började vi köra för Göteborgs stad. Vi plogade snö på vintrarna och sopade gator på somrarna. 1990 startade jag Hitab och gick med i Haga Mölndal lastbilscentral samtidigt. Idag sysslar Hitab med underhåll av vägar, trafiktunnlar och transport av asfalt. Det har vi hållit på med sedan mitten av 80-talet. Vi tvättar idag trafiktunnlar från Tanumshede i norr till Öresundstunneln i söder. Och jag tror att vi gör det så bra att ingen kan slå oss på det. Vi på Hitab har alltid legat i framkant när det gäller trafiksäkerhet och miljö. Redan i början på 90-talet hade vi backkamera på våra bilar som är en självklarhet idag. Det hade vi i början på 90-talet. Vi har alkolås sedan de kom. Och vi utvecklar hela tiden säkerhetssystem. Nu håller vi på att sätta på reflektorer på våra TMA-bilar så att de ska upptäckas av självbromsade bilar. Så de har en chans att få stopp om inte de ser våra TMA-bilar ute i trafiken. För oss är ju miljön jätteviktig. Våra TMA-bilar exempelvis har stora batteripack som de laddat på natten och kan stå utan att behöva gå på tomgång på dagarna. Vi arbetar med att försöka bli fossilfria inom några år. Vi arbetar också med att försöka minska vattenförbrukningen vid tvättning av våra tunnlar. Vatten är faktiskt ett livsmedel och livsmedel det får vi vara rädda om. Vi har länge arbetat med säkerhet för våra vägarbetare och det kommer vi till att göra i framtiden också. Vi har ett samarbete idag med NTF som bland annat är ute och kontrollerar hastigheten förbi våra arbetsplatser på våra vägar. För vi vill ju hemskt gärna att vår personal ska komma hem oskadda. Hitabs ekonomiska hållbarhet det består i mycket att vi är rädda om våra fordon. Vi bygger om många fordon till Euro 6 som är i bra skick och specialfordon som vi kan använda några år till istället för att sälja dem vidare. Vi har alltid haft väldigt bra samarbete med yrkesskolorna. Vi tar emot deras praktikanter och vi kommer att ha mycket nytta av dem i framtiden. Det är våra framtida chaufförer vi pratar om. För mig är personalen det viktigaste som finns. Jag brukar jämföra dem med en blomma. Spelar ingen roll hur vacker den är när du köper den. Om du inte sköter den så vissnar den fort. Det gäller även personalen.